Nu ses då ska jag vara live på stream. Så får ni spela. Varför streamar ni på Twitch? Nej, jag streamar på YouTube. Jag streamar på Twitch. Ni vet att ni får viewers när ni streamar på Twitch. Ja. Man får inga viewers om man streamar på YouTube. Okej. Jag kör subgames. Jag kör subgames. Kör subgames. Vad är det för språk? Vad är det för språk? Kolla, jag ska våldta han. Nej, fuck off! Nu kommer en kille. Vad fick du namnet Våffla ifrån? Från min pappa. Det är han i jorden. Aj, min mamma katatara. Jag vågar inte kaxa med dig mer för att du såg jävligt tuff ut på facecammen. Vad sa du? Du såg jävligt tuff ut på videon, så jag vågar inte kaxa med dig längre. Vilken video? Den du gjorde att du hade bytt till Swedish Boys. När du visade ditt ansikte. Ja. Jag hade inte så... Kollar du på min stream? Jag måste lägga på i Discord, hejdå. Ja. Affe! Ja. Ciao. Säg till dem att jag var tvungen att lägga på för att det laggade så jävla. Jag la på, jag dissade dem för jag sa att gå och ta ert liv. Och sen la jag på. Nej. Affe! Det gjorde jag inte. Du gick på det dock. Min lilla kompis där bort. Hejdå. Och Ramadan. Vad är Ramadan här? Ramadan. Vet du vad det är? Alltså mitt aim ska vara bättre. Så är det. Jag dödar den. By the way bara. Kussnen säger by the way. Kussnen streamer. Han är kung, gå in följa. Han får inga viewers. Man får oss mycket max. Visste du det? Hörde du? Nice, då kör jag. Kill Steve, let's go. Vad är han? Vad är han? Nej. Inte nice. You think? Oh my god. Affe, det kommer ju folk. Jag vet en perfekta så. Alltså du vet hur bra jag är på sniper eller? Så han är så sämst! Akta! Jag får ta bomba! Akta! Nej, du seriöst dödade han. Jag vill fan ha killet med den här jävla bomben. Jag har fan inte fått ett enda kill med den här bomben. Du visste. Ja, du suger. Vad jag hörde inte. Ja, varsågod. Killsy. Säges. Jag drar med en rift nu. Hej då, Affe. Hej då. Ha ett bra liv. Eller ha ett dåligt liv. Okej, Ja, det gick ju bra.
Nu får jag ingen hjälp eller? Hoppas du dör. Ja, alltså jag har ingen aning vad det är. Jag bara skjuter. Är det någon där? Åh! Alltså din jävla idiot. Ja, jag går och tar det. Ja, det måste du göra. Om jag inte hinner då. Ja. Ni är där. Har du död? Då gör det inget. För det är fan värd du dör. Jag såg inte vad de var för mig från någonstans. Jag har ingen aning. Och det är enklare. Han har en kompis. Oh, faktiskt. Ja, han har kärlebomb. De är livet. What the fuck, du är under masken, kolla streamen! Du är under masken. Nej. Den är där uppe på macken. Okej, titta nu. Det är längst till höger ut på kanten. Där uppe, lite upp. Där, lite upp. Där. Det går inte, kolla streamen! Oh my god. Skjut mig i huvudet. Varför? Det här spelet. Ja. Han tog en bil. Jävlar. Han är en busse. Han kan inte ens visa sig över innan han dör. Nej! Jag är på sidan! Hitler hears a you. Är det jude? Vänta. Ej, har du någon religion, Kuslen? Ja, så bra det blir. Har du någon religion? Hejdå! Ska jag säga varför jag lefta? Ja. För att han slaggade på streamen. Jag sa till Jaha. honom att jag skulle säga det till dig. Men sen sa han, Men han sa ingenting till mig. ja men alltså, han sa så här att han sa så här till dig. Åh, gå där, sa han. Det var därför jag och sa, ja min kompis är lite knäpp. Jag trodde att han sa det till er, förlåt. Okej. Men jag spelar med lite andra personer nu. Okej, hejdå. Ni kommer vara med sen. Hejdå. Say yes, say yes, say yes, say yes. Du-du. Okej, Affe om du ser det, kolla. Blockera. Blockera. Vänta. Vänta, Affe. Affe, gå in på min stream. Och så ser du. Affe, är du här inne då? Är du här inne? Eller? I livet. Hallå? Nej, joinar du Discord? Fan, Ja. jag hatar dig bitch. Ja, nu ser jag.
Yes, say yes. Hallå? Ja. Ja, jag är live på YouTube, boys. Ja, det är okej. Jag har aldrig ringt Kristoffer. Alltså, det känns som Nej men min mamma har tagit bort min mobil. Varför funkar inte den? För den måste ladda upp där uppe. Vadå din mobil? Nej, alltså på Discord. Ja men det är jättekonstigt. Har det hänt er någon gång? Nej. Att liksom man trycker på den hur mycket. Pappa? Skulle du kunna komma och hjälpa mig? Det känns som att vi alla är vänner längre. Så känns det. Ja, eller nja. Men, han fortsätter. Det funkar inte när jag trycker på Discord. Ja, Bilad, kom nu drar vi. vad gjorde jag? Och ni kör utan mig. Vi kör du. Ni sa att du skulle spela med mig. Ja, men jag har aldrig spelat med Svafflan, sorry. Jag vill spela men det var massa andra personer och då tänkte jag bli att... Skulle jag kunna få material? Visst, här. Och ammo. Visst, här. Men för jag hade liksom skitmycket. Och sen, men jag fatt... Hörni, gå in Vad på var- min stream och kolla vad jag har lagt till. Vad var det du gjorde? Hallå, Okej. Jag kan kasta ut den. Ja, vi har zonen. Jag tar Stormflips. Varför? För de är bra. I slutcirkeln. Vet du? Hur många Stormflips har du? Jag har 0. Du borde ha tagit. Du kastar en stormflip inne i stormen, då blir det en bubbla där det inte är storm. Ja, jag vet. Nej. Kanske, jag vet inte. Så när stormen är så liten kommer jag leva i en bubbla. Ja, jag tror jag går hem. är du Ska vi leva i bubbla? Jag? Jo. Varför sa du jag tror jag går hem? Eller sa du det? Jag tror att jag går och Jag tror jag går och hämtar den. Kom, jag tar en barnspad ditåt. Oh, jag hittade bästa gömstället. Kolla. Nej, om man sitter där ovanpå. Så, när stormen är som minst, det är då vi ska leva i den. Hur många? Ja, hallå? Ja, hallå? Ska vi lira? Gör nu mig, jag håller på att Vill ni vara med? Ja, men invita mig då. För ni är på private. Eller så kan du invita dem hit. Killar. Kan ni liva? Kan vi försöka klart? Okej, sätt fix. De ska bara få klart. De kommer ens dö nu. Har ni ett team som heter SB? Det är det finns skadande som kommer till på YouTube-kanalen. Oj, jag sköt på fel person. Jag och Sneak har ju ett team som heter Nasty. Vi letar efter också spelare. Hallå. Vi tar den. Tog han? Vi alla är inne på ett
Eller hur? Ja. Och vi håller på att fixa skinterna efter. Han flyr! Han tar för sin rebuild card. Han går till vanen. Jag går efter honom. Det där skottet! Va? Nej, jag tog dem för Du tar honom. Dog ni? Han är dålig som en smasedas. Och hur dog du då? Han sköt mig. Nej, vi kör väl skad, eller hur? Ja. Jag har bort dig 10-5. Han gillar. Kastar som den går ner 7. Och hörde ni det där? Du tar dem. Är det någon som, var det någon som hörde det där? Min mormor gick in i mitt rum och hämtade sin telefon. Nu hoppa in i stålklippen! Du kommer inte dra på sidan då! Ja. Nej. Min mormor gick in och hämtade sin mobil i mitt rum. Då vet du det, min 8 månader bror, eller kusin menar jag. Vet du det, var exakt utanför dörren. Och han skrek sig fram bara. Och så vet du det. Bra. Och 7 kills. Bra. Det finns det enda Wolfa. det enda stället du kan hyra mig på är väl Wolfa. Wolfa. Vad i hell? Våffla. Han sa Ja. våfflan. Vad fan svarar inte? Våffla. Och jag är bara iväg. Hinner du till Lutway kan du rädda mig. Aj! Jag lekte med min 8-måniga kusin med dörren. Jag fick dörren direkt på mitt öra. Våffla. Våffla. Ja, Du kan ju joina Nasty. jag har ju en egen planer. Ja, nej det är för... Nej. Kom ihåg att jag och mina kompisar har egna planer. Sorry, teknik. Men sen kanske när jag slutar. Rytmiskt card. Skulle vara coolt om vi alla 5 kunde skapa ett account. Vänta! Du borde göra en sak. Om ni kan joina Hörni, Nasty. är ni med för att försöka göra det här? Vi försöker överleva till slutet, cirkel. Sen har vi Nu ska vi bara skoja. sen har vi alla stormflips och lever i stormen när alla andra dör. Mitt rebirth card. Jag vet hur du kunde ha fått mitt rebirth card, har jag visat. Har du sett vad jag har på mitt liv? Nej, jo så här typ musgrej och det. Det blir coolt. Rätt nice. Jag kan skicka videon till dig om du vill ha så. Eller vad streamar du ens med? OBS. Ja, då kan vi få det. Vill du ha video på det? Vill du? Får du med det? Jag skickar länk på den. Liksom, har vi en revolver eller Tyson? Liksom, det är jag. Vi kan redan döda. Hey guys, what's going on? Welcome back to the channel. Today I'm going to be showing you how to put an on-screen keyboard and mouse on your screen, as I said before.
very simple. I'm going to walk you through the steps. So what you want to do right away is you want to open up your browser. As you can see right here, we got Chrome open. Jag kollar sen. Sen. We protect the Earth from the scum of the universe. Point at the bad guys and pull the trigger. Kan inte dö! Species called the Hive destroy their enemy from within. We have a plan. Sometimes you have to trust your gut. That was awesome! Just try. Men in Black International. Sätt Nix, vänta, en fråga. Har du sett den ner dansen? Den är fett snygg. Vilken då? Den här Guitar Walk. Ja, den är nice. Men oh my... Varför kunde jag inte byta? Ska jag säga vad, alltså... Har du sett den där stilen? Det är typ andra. Alltså, Vilken då? Den här Guitar va? Walk. Inte vad jag gör. Ja, den är nice. Oh my god. Snälla, den som har på dig, sluta. Ja, det är typ andra gången. Fuck no. Oh my god. Vi behöver en häng. Kolla. Du mot 3. Jag har powercord, hur så? Kolla. Nej, men... Jag hade den sen första gången den kom ut. Jag hade den här OG, den här hade jag OG, den här var jag OG, jag hade den här OG. Jag hade den sen första gången den kom ut. Den är nice, det är nice alltså. Va? Den här köpte jag season 1. Den här köpte jag season 1. Jag hade den här OG. Den här hade jag OG. Den här var jag OG. Jag hade den här OG. Inte seriöst tillbaka. Vilken då? Du tror jag övriga skin jag tycker det. Den här köpte jag season 1. Hur önskar ta den stå en flipskompis? Major. Eller några. Jones Major. Vilken då? Sjukt nice. Stormen. Jag ska på ärlig och mycket sex. Min X. Big. Mount Jones Major. Det är Jag rekommenderar att du borde gå ner till den. Annars kommer du ju dö. För han Droppa en comment, droppa en följ liksom, varför inte? Vi kommer köra lite follow games. Vänta. Vad är det? Oh my god. Oh my god. Jag rekommenderar att du borde Sure, men droppa en comment, droppa en följ liksom, varför inte? Vi kommer köra lite follow games. Den är riktigt nice. Det här är sista cirkeln, mina herrar. Ja, de vill alltså ha chansen. Oh my god. Det ska vara ärlig, jag har mycket bättre sex nu. Mer nu. Ja då! Vann ni? Ja. Easy? Ja. Vi vann. Och det var jävligt kul. Skön vinst. Ni körde utan mig, grattis. Vann ni? Easy? Jag kunde det svika mig på plan. Va? You like her, cause I like her. Ja, man kan väl inte köra one shot? Du. Det var nära. Eller? Bli ready, Tofflan. Jag väntar. Nu byter Discord. Den luktar fortfarande äckelgrillat. Oh Det my var god. nära. Även jag spred typ 4 liter parfym på den. Fuck, alltså jag skulle ju alltid... 4 liter Spred ner min keps parfym. med parfym och då luktar den fucking grillat. Usch.
Den luktar Fischelisch på dig. grillat. Mantis Meyer, oh my god. Även när jag spred 4 liter parfym på den. Min keps med parfym. Jag tycker inte om den jättemycket. Sa du? Vidrigt. Kom igen nu boys, en till win. Ja, en till win i rad. Jag kommer lämna er. Jag kommer gå Boys. själv. Ut i Boys. stormen och leva på Stormflips. Men hallå, ska vi försöka göra den där taktiken? Ja. Hallå, får jag joina Team SB? Ja, Okej. Vill du ha koden? Vem är leader? Till kanalen? Vem är leader? Från kursen säger alla. Det är jag och det är Snofflan och Tofflan. Nej, och Bofflan. Ja, alltså det är typ lite. Det är jag mest av. Och så vet du, Jag hoppas att få vara. Vart landar vi? Lite såhär, lite såhär kungligt, eller hur? Ja, eller du och jag joinade ju samtidigt. Ja. Men du kan få liksom namnet och så. Men vad ska jag vara om jag joinar? Du kan vara SD-rankaren. Mofflan kanske. Nej men alltså vilken rank har jag? Är jag member eller? Du kan få bli kunglig. Eller är jag co-leader eller? Alltså det var nära att jag glömde för jag Du fick exakt likadan loot förutom att jag fick en big shield. Du vinner det här gamet. Ska vi gå för taktiken jag sa? Alltså jag vinner en som vi har. Har ni gjort saker Vi har utan inte mig? sånt. Oj, vad fan är det för klan om... Nej, jag håller på att leta för fullt. Nej, men vi har inte gjort saker utan dig. Det är att vi vad heter det? Vi ska försöka hitta såna här stormflips. Hitta stormflips så ska vi i slutet så tar man och och kastar. Jag slår på någon. Jag har lite liv. Kom hit då. Den som Jag gillar pungar. Ja, okej, då är det han. What the fuck? No, hell no! Nej. Här har jag minis till den andra killen. Vänta. Kan jag få en? Nej, de får inte du din kohund. Alltså kom ihåg, jag har inte tjatat ett enda dugg eller någonting. Nej, kohunden tog de. Jag gillar på dig. Här har du. Aha, jag hann. Vad ska vi pusha någon eller? Vi går upp till Salty Springs boys. Eller så går vi upp till Dusty. För Salty Springs är hot drop. Och då kommer det vara mycket kills där då. Vi drar dit, kommer ni? Grön AI till den som vill ha här. Jag har ingen... Jag var double, så nu har jag ingen... Oh shit. Here we go Oh again. my fucking god, vem fan var det där? Vem fan var det där? Prata Det med var mig! jag. Hampus var det dig. Såklart, klanskallen i klanen. Okej. Eller jag kanske inte får joina i den klan. Jo, varför inte? Jag är ju sämst. Easy, det där är min shotgun. Jag ska ta till dem med min pickaxe. Jag har ingen.
Jag smugglade lite som jag åkte i doktor. Alltså fucking. Jag skjuter nog på parken. Din lilla. Ska jag försöka komma bakom honom? Nej, det var inte. Ta inte min golden shotgun. Ta inte min golden shotgun då. Det är den här den dieselspray. Det är min! Droppa den. Hallå, kom till mig. Alltså kan ni hjälpa till att fighta eller ska ni bara stå där och lata er? Nej. Hur så? Det där var inte lila shotgunen. För Nej, vi är förlåt. själva. Nej, inte. Den här turret kommer ingen använda igen. Ingen någonsin använda turrenten. Vart tog han vägen? Det kanske finns ett vapen där hos mig. Dödade ni honom? Nej. Hallå, dödade någon? Vart tog han vägen då? Är han nere och rebootar kanske? Han försvann till helvetet. Det gör alla. Kommer. Så blev han nere eller vad? Han är där, akta! De kommer! Okej, 29. Han är fan här! Jag blir skjuten, hjälp! Jag har 4 HP. Skydda mig! Kan ni säga vägen? Oh my god, jag har 4 skott. Han är knockad. Aj! Helvetets rövhål! Jag som just hittar loot! Jag har 4 HP. Han taggad. Död. Snyggt. Jag går för han och rebootar. Vad gör? Hörni, kom. Bandagen. Ja men hallå, han tar en chans. Eller är jag nog bra för att vara med i era team eller? Ja, det är det. De andra bara nej. Man behöver inte vara bra, man behöver liksom, om man är schysst. Hallå, är det någon som har kommit fram? Hallå, vem sa det där? Alla säger Setnix, group right of ethnics. Baxar jag det? Har någon rocket? Jag Rocket, inte. Jag är också vidare. Han går. Jag vet vem som har Rocket. Jag kommer sakna dig. Var det någon som hade cozy? Sniped. Han är taggad. Vart? Och någon av De er är taggade. har du rocket? Aj! Hur någon rocket? Då hade jag haft Oh my sniper-ammo. god vad jag blir lappad. Aj! Hallå, kan jag få en mini? Taggen 22. Jag är pissnåt! Telefoner. Hallå, droppa du halva, Snipade i huvudet. Gå upp. Man kommer hit till det där. Okej, kan jag få sniper-ammo? Kan jag få sniper-ammo? Hörni. Hallå, jag går upp till dem. Har du rocket? Något fram. Jag tar Cozy, hörni kom, jag tar Cozy 2. Har du det? De är fucking bots helt ärligt. Alltså hur? Jag måste gilla, annars kommer jag dö. De ordagrant fucking gangbangade mig. De var typ 8 pers, nej men typ, helt ärligt. En knockad. Vi först snipade den i huvudet. Oh my god!
Hallå, bygg den som... Jävlar vad de gangbangar! Fan, varför? När folk pushar upp så dör de. Resten av piss. Oh my god, gangbang. Du klarar våfflan. Jag dog. BRB. Det är sjukt, det är sjukt. Det får man äta för. Det var många som använde den, den är sjuk. Älskar jag det också. Det är sjukt, den är sjuk. Fuck you Fortnite, att jag måste lägga in riktiga pengar på V-Bucks. Annars skulle jag fått den där Mount Free News. Hallå, tofflan. Är du ready? Och våfflan. Tillbaka. Vinner vi där nu? Jag kommer aldrig få den där Mount Small. Jag ska snacka med Gussen och Diktar. Okej. Det är 980. Nej. Ja. Kanske.